Varför vill man vara frivillig på bokmässan? För att det är jätteroligt. Jätteroligt att träffa människor och det är roligt att göra en insats. Och det är väldigt mycket bra sådana här 20 minuters föreläsningar att lyssna på. När man inte är volontär så kan man springa och lyssna på något annat. Vad har du gjort idag? Jag har serverat kaffe i 2 timmar och sen har jag gått runt och lyssnat på Globala torget om Palestina. Och sen har jag varit på Dagens Nyheters monter och nu håller jag på att sälja lavendelolja för Zacchaeus. Hur många är ni som jobbar bakom kulisserna? Alltså, volontärgruppen är nog mellan 80 och 100. Sen är det ju jättemånga som är anställda i kyrkan och som förlägger sin arbetstid hit de här dagarna.